Ja, Stefan Löfven, gammal får man säga, före detta landslagsspelare, är här på beachhandbollfestivalen. Då har barn som spelar, men också för att uppleva festivalens stämning. Det är ju som handbollsturneringar på sommar i allmänhet och OS beachfestival i synnerhet, att det är så oerhört mycket glädje och så mycket äkta liksom handbollskänslor för hela familjer och ungdomar. Så att, den vill jag gärna vara med och delta i. Vi hälsar och välkomna det blåa laget! Jag har ju efter min avslutade handbollskarriär fortsatt jobba med handboll. Jag är idag vd för Svenska handbollslandslaget AB och jobbar med kommersiella frågor. Rättigheter, stora EM och VM försöker jag få till Sverige. Håller på med landslagskampsarrangemangen och sponsorer. Så att jag är handbollen trogen kan man säga. Jajamän, från Kävlingen, du sätter händerna i luften och publiken följer efter. Nu kör vi publiken, kom igen!